Digitalt ID kommer att vara obligatoriskt för att kunna delta i samhället, säger Bill Gates. Eller säger han det? Hej och välkommen till dagens avsnitt. Om du är ny här, vilket du förmodligen är, jag ser att det är många som har hoppat in som är nya. Välkommen hit, mitt namn är Aida och här går vi igenom allting som är sant och osant och går igenom vad som är sanningen, var informationen tar oss. Vi tittar på källorna som vi följer baserat på påståenden och artiklar och allting som vi ser för att ta oss till sanningen. Vi är här för att vi tänker själva och jag vill att du researchar precis allting som jag säger. Gå igenom källorna och ta en titt själv. Det är viktigt att själv gå igenom all sin information och allting som man tar del av. För att när vi har människor som tänker själva och tar ansvar för den information som vi tar del av och framförallt som vi delar, då kan vi hjälpa varandra att ta oss till sanningen istället för att bli lurade av mainstream media och alla andra aktörer. Med det sagt ska vi idag gå in på det som är digitalt ID. Det cirkulerar en artikel och den fick min spider sense att vibrera lite. Den artikeln säger att Bill Gates säger att det kommer att vara obligatoriskt med ett digitalt ID för att kunna delta i samhället. Menar han det? Förmodligen. Har han sagt det? Vi ska ta reda på det. Den här artikeln har delats under den senaste veckan och artikeln gör mig skeptisk. Jag är mycket väl medveten om vem Bill Gates är och vad han har för olika agendor, för de pratar han om hela tiden. Gick in och utforskade. Och mycket riktigt blev han ju fact-checkad ganska, eller inte han blev inte fact-checkad. Jag skulle vilja att Bill Gates blir fact-checkad på allting som han säger, men så ser inte verkligheten ut, utan istället blir vi som pekar ut de här sakerna som Bill Gates försöker åstadkomma. Vi blir fact-checkade. Men mycket riktigt, den här artikeln blev fact-checkad den 5 november. Vi ska ta en titt på den. Och varför blev jag misstänksam till den här artikeln? Och vad kan du göra för att också få igång ett litet spider sense för att inte dela knasiga saker? Men först vill jag tacka aroniabutiken.se för detta betalda samarbete. De är en sponsor och jag vill stolt presentera aroniabutiken.se. Aronia, för dig som inte vet, är ett riktigt superbär. Det har mer antioxidanter än svartvinbär, blåbär, tranbär och björnbär. Aronia-butiken har inte bara aronia, de har också vitaminer, kollodialt silver, vattenfilter och mycket mer. De har faktiskt över 250 olika sorters produkter i sitt sortiment. Och just nu får du 10% i rabatt när du handlar på aroniabutiken.se på hela sortimentet om du anger AIDA10. Det här gäller också deras väldigt populära vattenfilter plus patronerna. Du får också fraktfritt när du beställer för över 500 kronor på aroniabutiken.se. Så gå till aroniabutiken.se, ange AIDA10 så får du 10% rabatt på hela sortimentet. Och handlar du över 500 kronor så får du också fraktfritt. Här är artikeln som har delats. Den är från någonting som heter People's Voice. Det står att Bill Gates säger att digitala ID:n kommer att vara obligatoriska för att delta i samhället. Vi kan direkt se det har blivit fact-checkad. Den publicerades 5 november. Och här står det att United Nations har meddelat att de ska rulla ut digitala ID:n över hela världen till 2030. Det vet vi om. Det här är inte någon sorts fake news, det har de ju sagt. Det är vad de jobbar på som är Agenda 2030. Och att det kommer att vara obligatoriskt för alla människor som vill delta i samhället att ha ett digitalt ID. Detta var det som fångade mitt intresse. Vi som följer de här World Economic Forum och de här människorna, vi vet hur de uttrycker sig och det här stämmer inte riktigt med hur de uttrycker sig. Vi vet att det här är någonting som de vill i slutändan, men det är inte så här som de vanligtvis brukar uttrycka sig.
Vidare står det här om något som heter United Nations Development Program, UNDP. Och de lanserar ett projekt för att för att skynda på den här agendan och utveckla den. För att se till att alla medlemsländer ska vara, det står här, tvingade att delta i the scheme. Det är inte heller så här de brukar uttrycka sig. Projektet är baserat på något som är känt som Digital Public Infrastructure, kallas också DPI. Det står vidare här att globalisterna som ingen har röstat på, det har vi också pratat om många gånger, ingen har röstat på dessa globalister. Har du röstat på Bill Gates i någon form? Har du röstat på Bill Gates som din hälsoexpert? Det har inte jag. Det är ingen som har röstat på dem. Men det är beside the point. De här organisationerna, de pratar om World Economic Forum. Att de kräver att hela den mänskliga rasen ska tryckas ner av digitalt ID för att kunna kontrolleras. Och det här är någonting som är en nödvändighet för att nå de här hållbara målen, SDGs då. Digitala infrastrukturen, det är någonting som har blåst upp ganska mycket på senare tid och hör ihop med den här påskyndade agendan för att de vill att vi ska ha digitalt ID och vaccinpass och CBDC. Vi som har hängt med här innan, vi vet ju att CBDC är Central Bank Currency. Det är många förkortningar här, så det gäller att hänga med i alla de här sakerna. Förvånar mig inte alls ifall de vill att man ska vara lite förvirrad så att man inte orkar hänga med. Men det är ju den psykologiska biten av det hela. Planen är också backad av Bill och Melinda Gates Foundation. Det vet vi för att det här är ju fakta, det har vi tittat på innan, för de har stoppat in massor med pengar i digitala ID:n och de här vaccinutrullningarna och allting. Det de säger, de här globalisterna då, det är att det enda sättet att komma vidare i utvecklingen och för att utveckla fattiga länder bland annat är att rulla ut dessa digitala ID:n. De säger så himla konstiga saker när det gäller de här sakerna, så de startar en massa olika program. Ett av dessa program är någonting som heter 50 in 5 program. FN beskrev det här projektet som ett sätt att utveckla en digital infrastruktur. Det kan vi läsa här på UNDP. Det här är på plattformen X, tidigare känd som Twitter. De säger att det här är en nödvändighet, denna digitala infrastruktur, för att man ska kunna utveckla länder och hjälpa dem att växa sina ekonomier och för att människor ska må bra i länderna. Så de lanserar någonting som heter 50 in 5. Det är ett initiativ för att diskutera hur man ska bygga dessa digitala infrastrukturer och hur dessa digitala infrastrukturer ska hjälpa till med tillväxt av starka ekonomier. Så här ser det ut. Man kan gå in och titta på detta själv. I den här artikeln står det vidare att Bill och Melinda Gates Foundation, de har varit en del av detta projekt som så många andra. Och de har en grupp som heter Digital Public Goods Alliance and Co-Develop. Den här gruppen jobbar för att göra folk medvetna och jobba in dessa digitala infrastrukturer. Planen är att rulla ut digitala ID till 2030 och det är menat att det ska inkludera alla människor som bor i dessa UN Member States. Ja, precis. Så 50 länder är nu planerade som testländer där man ska jobba in denna digitala infrastruktur som pushas för att men de ska vara en testing ground för det här. Och inte riktigt förvånande, men den här teknologin kommer att testas i tredje världen länder. Inte riktigt förvånande, men denna teknologi kommer att testas i Afrika och Indien innan det rullas ut globalt före 2030, står det här. I september så
kom World Economic Forum ut med en serie av olika artiklar där de pratar om digital infrastruktur och pushar detta för att skynda på den här utvecklingen. World Economic Forum lovar att dessa kontantlösa samhällen och digitala ID:n kommer att välkomnas av människor. Självklart då så säger World Economic Forum att de tänker bara på barnen när de rullar ut denna teknologi, och det här kommer att vara bra framför allt för barnen. Intressant hur de vinklade detta. Barnens rättigheter runt om i världen kan boostas genom att investera i digital infrastruktur, säger någon. Och detta finns på World Economic Forums webbsida. Så det fanns källor till vissa saker i den här artikeln, men det fanns inte en källa till just det uttalandet som utgör själva rubriken, där Bill Gates har sagt att om du ska kunna vara en medlem eller en del av samhället så måste du ha ett digitalt ID. Jag tror definitivt att han tycker och tänker och planerar så, men att han har sagt det på det sättet, det tror jag inte. För det är inte så de brukar uttrycka sig. De brukar oftast uttrycka sig i stil med att det här är bra för att, och det här är för att underlätta ditten och datten. Det här är för att hjälpa de här människorna. De ska alltid ha någon sån här kringgående historia om hur det ska hjälpa någon annan och på vilket sätt det ska vara bra och varför han är en fantastisk filantrop som hjälper människor över hela världen, framför allt barn. Vi som är bekanta med Bill Gates arbete sedan tidigare, vi vet att det finns en hel del annat till den historien. Varför är jag så petig? Varför märker jag ord? Det här är varför. För att när vi massdelar en sån här artikel och säger kolla vad Bill Gates har sagt. Och sen om han nu inte har sagt exakt det på det sättet, då kommer ingen överhuvudtaget bry sig om hela sammanhanget i artikeln. Så allting i artikeln som vi har läst kan vara 100% sant, men bara det faktum att man förvränger Bill Gates ord eller att man hittar på ett citat som han förmodligen inte har sagt, det gör att människor som inte är medvetna om vem Bill Gates är och vad han jobbar med och vad han vill och vad hans planer är, de kommer inte ta till sig detta. Det här är varför jag märker ord och varför jag är så petig med att ta reda på det exakta citatet och vilka källorna är. Det som är viktigt för mig, det är att följa informationen och följa faktan. Återigen, jag vill vara väldigt tydlig med att jag vet exakt vem Bill Gates är. Jag vet exakt vad han har sagt tidigare. Jag vet exakt vad hans planer är enligt hans egna ord. De tal som jag har lyssnat på, föreläsningar som jag har lyssnat på med honom och allting annat i form av hans arbete och projekt och engagemang. Men det är väldigt viktigt att inte ta påhittade citat eller löst tagna saker ur sitt sammanhang. Det här görs väldigt mycket med bilder till exempel. Där man tar en bild på någon som står bredvid någon annan som är en jättedålig person. Och sen säger man, titta, de är bästisar. Titta, de här är bästisar. Någon som umgås med den här människan, han måste vara precis minst lika dum i huvudet som han är. Jag är säker på att du är med på väldigt många bilder med väldigt många olika människor. Du är med på väldigt många bilder som, taget ur sitt sammanhang, kan placeras i ett helt annat sammanhang där det hittas på en hel historia runt omkring den här nya bilden tagen ur sitt sammanhang där vi inte vet historien bakom. Därför är jag extremt petig. Källor är väldigt viktiga. Du behöver inte vara en sån här människa som säger källa på det. Du behöver bara titta själv. Så för mig var den här rubriken, när den är så in your face, där den säger någonting att nu har han sagt att för att du överhuvudtaget ska kunna delta i samhället måste du ha digitalt ID. Jag tror ju inte att han har sagt det på det sättet. Men jag kan förmodligen ha fel. Och jag följer bara informationen. Jag har ingen personlig värdering i vad Bill Gates säger och varför. Men jag vill se det citatet. Anledningen till att jag överhuvudtaget går in och pratar om detta är för att den här artikeln har delats jättemycket. Och det har startat tjafs och bråk om huruvida någonting i den här artikeln är sant eller inte.
och att det här är en foliehattsgrej, det här är konspirationsteorier och så vidare och så vidare. För att du ska kunna skilja dig från de här helt galna människorna som hittar på vad som helst och som tror på vad som helst och delar vad som helst. Om du nu skulle vilja det, så är det viktigt att inte bara ta en artikel och sen dela den. För vem som helst kan ha tidningar och artiklar på nätet nu för tiden. Bara för att du ser en artikel betyder det inte att det är en legit tidning eller att det är någonting som går att verifiera. Vem som helst kan starta artiklar om vad som helst och säga att någon har sagt någonting som de inte har. Eftersom källor är viktigt för mig och att jag följer fakta och sanning, så vill jag också att vi ska ta ett ansvar för att minimera den här mängden skit som delas. Om du kan vara en person som delar verifierbara saker, ren och skär fakta på nätet. Ren fakta kan man också ha olika åsikter om. Det handlar inte om att ta bort olika åsikter. Det handlar om att minimera det här luddet och fluffet som gör att människor börjar tjafsa med varandra. Vi behöver hålla ihop, vi behöver jobba mot samma mål. Precis som de här människorna, Bill Gates och hans polare, de jobbar mot samma mål. De håller inte på att bitcha med varandra om vad som är sant och inte, för de har ett enda gemensamt mål. Och det är Agenda 2030 och allting som ingår i Agenda 2030, det vill de åstadkomma tillsammans. Vi på den här alternativa sidan, eller vakna sidan, medvetna sidan, kalla det precis vad du vill. Det är helt oviktigt för mig vad du kallar det. Vi har ingen agenda någonting. Vi har ingen Agenda 2030. Vi har ingen någonting särskilt som vi jobbar mot tillsammans eller för. Och därför så är det väldigt lätt att dela på oss. Det är väldigt lätt att skapa förvirring mellan oss så att vi inte håller ihop. Det är så tydligt som jag kan förklara det. Utan istället blir det en massa tjafs kring en artikel som kanske är eller kanske inte är sann med ett citat som kanske eller inte är sant. Om vi vill få med oss människor som inte riktigt är medvetna om det här ännu och fortfarande tror att Agenda 2030 är ett sätt för att skapa en hållbar värld, då kommer en sån här artikel inte att hjälpa oss, är vad jag försöker säga. Så när man ser en sån här artikel, då kan man börja googla lite själv och så kan man gå igenom lite saker själv för att se, har han sagt det här? Ett bra sätt att börja göra detta på, det är att kopiera rubriken eller citatet och googla det för att se var citatet kommer ifrån. Om det kommer från hans mun och var han har sagt det. Så vi ska titta på en till artikel. Det här är USA Today News och här står det: UN har inte sagt att digitala ID ska vara ett krav för att få delta i samhället. Här är en fact check. Påståendet är att UN har sagt att digitala ID kommer vara obligatoriska för att människor överhuvudtaget ska kunna delta i samhället. Och då pekar de på just denna artikel där detta skulle ha sagts. Eller där detta har sagts. Det står så i den artikeln. Det såg vi alldeles nyss. Storyn har delats mer än 100 gånger på 9 dagar. Enligt CrowdTangle, ett social media-verktyg. Och en Instagram-post visar hur denna rubrik har delats. De har sagt att detta inte stämmer och att hemsidan som har postat det här är kända för att sprida missinformation. Nu vet ju vi att allting som står i den artikeln inte var missinformation. Vi vet att de påskyndar Agenda 2030 och vi vet vad det ingår för sorts mål i Agenda 2030. När du läser båda de här sakerna så ska du vara skeptisk till båda sidorna, båda texterna och se vad det är som låter logiskt i detta. Så vad är det de säger då istället? Om de inte sa att det ska vara obligatoriskt för att delta i samhället, vad är det då de menar? Och då står det så här, att de pushar den digitala infrastrukturen för att den ska förbättras. Inte att det ska vara obligatoriskt digitalt ID. Påståendet är falskt, säger en talesperson för United Nations Development Program. Det här programmet vi tittade på innan, UNDP. Och Belinda, det var ju ett bra parnamn, men de är ju skilda. Så. Men Bill och Melinda Gates Foundation har alltså inte sagt just det där citatet som vi pratar om. United Nations har inte
vid något tillfälle påstått att digitalt ID kommer att bli obligatoriskt, säger Victor Garrido Delgado. Han är en talesperson för detta utvecklingsprogram. Och att de också har förvrängt vad detta 50 in 5-programmet innebär. Och de säger att den här kampanjen är för att helt enkelt förbättra den digitala infrastrukturen i 50 olika länder och dela sina best practices, det som de vet funkar bäst för, alltså teknologiskt. Det är alltså inte en väg för att skapa obligatoriska digitala ID:n för alla i hela världen. Vilket såklart låter efterblivet när man läser det. Programmet startade med 11 länder och de siktar på att ha 50 nationer som skriver på det här och börjar testa. Att de ska testa åtminstone en av dessa komponenter i infrastrukturen. Antingen digitalt ID eller digitala betallösningar. Alltså de här CBDC som vi har tittat på inom 5 år. Och de säger alltså att de har debankat den här påståendena på denna sidan som vi tittade på innan, den artikeln vi tittade på tidigare. Och här visar de sina källor. Min kommentar till det är, igen, jag vill bara säga, vi som är medvetna om vem Bill Gates är, vi vet vad han vill för att han har gjort det tidigare. Han har försökt göra saker tidigare och han går in i liknande program ofta för att genomföra de här sakerna. Men jag tror inte att han rakt ut skulle säga det på det här sättet och jag tror heller inte att han skulle erkänna det ifall han blev påkommen med att säga en sån sak. Dela inte artiklar som du inte har kollat upp själv. Det betyder inte att det som är fact-checkat är sant. Det betyder inte att bara för att någon har fact-checkat någonting, speciellt en sån här fact-checker, vi vet hur de fungerar. Det betyder inte att det fortfarande inte är sant. Men det betyder att om du vill övertyga någon om någonting, många av oss som delar de här sakerna, vi vill ju hjälpa folk att se det som vi ser. Vi vill hjälpa folk att förstå det som vi under många år har förstått. Men det gör vi inte med falska påståenden. Även om det finns sanning i bakgrunden så är det viktigt att det du säger är sant och att det du delar också kan verifieras. Så det hjälper oss inte att det skapar sådana här tidningar där man säger att titta vad Bill Gates sa och sen så har han inte sagt det. Även om vi själva undersöker hela det här programmet och 50 in 5 och allt det här och det visar sig att deras mål är faktiskt att ha obligatoriskt längre fram. Det må vara sant, men han har fortfarande inte sagt det på det sättet. Så jag ville 2 saker med den här videon och det var ju att dels prata om att dela inte vad som helst, hur som helst. Det har varit en resa att lära sig de här sakerna. Så det är inte här att jag sitter inte här och dömer alla som delar artikeln. Det har inte med det att göra. Jag har själv delat väldigt konstigt skit, men jag har lärt mig. Jag försöker hjälpa dig att lära dig också. Det är på det sättet vi kan bli mer trovärdiga. Det är på det sättet vi kan hjälpa varandra att faktiskt komma till sanningen. Jag har själv delat riktigt puckade saker, ska vara helt ärlig. Som jag trott att jag har fact-checkat och gjort min egen efterforskning. Men jag har inte riktigt gjort det. I min tidiga historia som en sån här nyputsad foliehatt så har jag inte alltid delat helt trovärdiga saker. Det tar jag på mig. Det ska man göra. Man ska stå för sitt skit. Jag står för den skiten. Just därför är jag så jäkla noga att nu göra det absolut bästa som jag kan för att dela det som faktiskt är verifierbar fakta. Det finns en del som tycker att jag överdriver. Må så vara. Men jag tar faktiskt hellre och överdriver det än delar något skit som skrämmer bort människor från att se sanningen. Så det är lite vilken sida man vill lägga sig på. Det finns en massa andra sajter och människor som man kopplas ihop med och därför är jag så himla noga med att jag tillhör ingen religion, jag tillhör ingen organisation, jag tillhör ingen grupp, jag tillhör inget sammanhang där alla andras åsikter påverkar mig eller där jag ska blandas ihop med massa andra människors åsikter. Allt handlar om hur du vill påverka, hur du vill göra den här resan och hur du vill påverka andra människor. Det får man ändå
aktivt välja, så att säga. Det är alltså inte sant. Till 2030 betyder det inte, han har inte sagt att vi ska ha obligatoriskt digitalt ID för att delta i samhället. Tror jag att han menar det? Ja, det gör jag. Jag tror att det är det som man vill. För allting annat, och det här är också väldigt viktigt, man måste se andra saker. Sätta dem i sitt sammanhang. Vem är Bill Gates och vad är hans sammanhang? Det har vi också sett tidigare. Och det skulle bli en alldeles för lång video för att gå igenom nu. Men Bill Gates i sitt sammanhang och alla hans andra projekt och andra aktiviteter visar att det här är ju någonting som han och hans kompisar tror på. Han samarbetar med World Economic Forum väldigt mycket. Vad vill de? Jo, de vill att vi ska gå över till digitalt ID, digitala pengar där allting är spårbart, och de säger att det är för din säkerhet, för att minska kriminalitet, minska barnpornografi, minska allting dåligt. Och det tror de kan uppnås genom att allting är spårbart hela tiden och att alla övervakas hela tiden. Jag tror att det är någonting som får en hel andra massa värre problem än de vi har nu. Men den som lever får se. Så tror jag att det är det de vill? Ja, jag tror att det är det de vill. Men återigen, jag har grävt i detta i tusentals timmar. Jag har suttit så länge och så många år och gått igenom de här sakerna så jag kan se ett sammanhang. Någon som är ny kan inte se det, och när man ser ett citat som dessutom är fel, då blir de bara rädda och så tänker de att alltså alla de här människorna är dumma i huvudet. Och där slutar deras resa mot uppvaknande eller medvetenhet eller sanning. Då kommer de inte ta i det igen, för då tänker de att ni är alla dumma i huvudet. Words of wisdom från min sida. Du behöver absolut inte hålla med, och det är bara hälsosamt att du inte håller med om allting som du ser. Men det är ett sätt som du kan fundera på. Det är ett sätt som du kan välja att agera på. Det viktiga är att du aktivt själv väljer hur du vill göra. Det mesta som vi pratar om handlar om nyanser. Det är väldigt sällan någonting är helt svart eller helt vitt. Sanningen gömmer sig oftast i det här grumliga gråa någonstans. Så när man ser någonting riktigt extremt där så är det oftast inte sant eller sant med modifikation. Likadant, någonting extremt där brukar oftast heller inte stämma. Och det är oftast inte vad majoriteten tycker, utan vi brukar bara här någonstans, och sanningen hittar man oftast någonstans i mitten i det här gråa grumliga. Så därför, när du ser någonting om någonting som någon har sagt eller som någon har tyckt eller skrivit och så vidare, så är det oftast att ord plockas ut och sen så stoppar man dem i ett helt annat sammanhang där de får en helt annan betydelse. Nyanser är så viktigt för att vi ska komma vidare, för att vi ska kunna samarbeta. De som inte vill det, de har en helt annan agenda, och det är väldigt, väldigt lätt att se vem det är som inte vill ha ett samarbete, som vill förstöra all form av samarbete. Förstår man det här med nyanserna, och förstår man det här att alla tar ansvar för det de säger och det de tycker, och att saker är sällan som det ser ut och att konstiga uttalanden är på det här sättet eller det här sättet, så är det förmodligen taget ur sitt sammanhang, och därför behöver du gå till källan. Nu kan jag inte ringa Bill Gates för att fråga om han har sagt det här som han har sagt. Det närmaste jag kan komma, det är att försöka hitta exakt det citatet, och det citatet existerar inte. Inte på det sättet. Så man har förmodligen förvrängt hans ord, och då förlorar det sitt sammanhang. Nog om det. Digital ID, alive and thriving. Jag tycker absolut inte om digitalt ID i någon form av massproduktion. Ska det överhuvudtaget inte finnas? Här är en annan nyans. Jag tycker inte att all teknologi är dålig. Många människor som sitter på internet och skriker att teknologi är djävulens verk och teknologi är bara dåligt. Vet du hur de gör det? De sitter med sin smartphone och så skriver de hur dålig all teknologi är, och att all AI är ondskefull och att allt med teknologi är dåligt. Skriver de från sin smartphone eller från sin laptop på internet som de har öppnat upp med antingen sitt fingeravtryck eller face recognition,
och så sitter de och klagar på hur dåligt all teknologi är. När de betalar sina räkningar gör de det förmodligen med BankID också. När de är skyldiga sin kompis pengar använder de förmodligen Swish. Vi behöver sansa oss och samla oss. All teknologi är inte dåligt. Vi använder den. Teknologi kan hjälpa människor jättemycket. Teknologi kan hjälpa barn. Teknologi kan hjälpa andra människor. Teknologi är ett fantastiskt sätt att kommunicera på. Teknologi har möjliggjort att jag har kunnat ha kontakt med människor som jag inte har träffat på många, många år. Det var det som var tanken från början. Hetsa inte upp dig. Gå inte till de här extremerna. Jag vet att det är lätt. Det är väldigt lätt för man vill tillhöra ett sammanhang. Tycker jag att all teknologi är dålig. Hur kan jag då sitta och skrika det på Facebook? Då ska du inte ha Facebook. Då ska du inte ha internet. Om all teknologi är hemsk, då borde du inte kunna sitta här och skrika i etern. Samla dig. Hur kan det här användas på ett bra sätt? Nu är ju vi medvetna om att de här globalisterna vill använda det för att kontrollera oss. Det är en helt annan sak. Det ska vi motsätta oss fullkomligt. Teknologi ska kontrolleras av människan. Teknologi ska inte kontrollera människan. Det är två helt olika saker. Men låt oss inte blanda ihop de här sakerna. Med det sagt så tänker jag att vi avslutar här. Jag hoppas att du har fått med dig någonting av detta. I alla fall tänk nyanser. Nyanser. Men människor tycker att nyanser är tråkigt. De vill hellre ha någonting skandalöst, någonting chockerande. Är inte dagens händelser tillräckligt chockerande i sig? Man behöver inte krydda dem. Vi behöver inte peppra eller krydda någonting. Saker och ting är redan tillräckligt extremt. Vi behöver bara hålla oss till fakta. Prenumerera om du gillar mina videor. Gilla den här videon om du gillar den här videon. Glöm inte att prenumerera på min nya kanal som ännu inte har startat igång, men jag håller på med innehåll till det. Och den heter Awakening Revolution med Aida Reva. Gå in där, klicka, för snart släpper jag den första videon där jag berättar vad exakt kanalen ska handla om och vilka spännande grejer som vi ska täcka där. Den kanalen är bara till för positivitet, inspiration, saker som motiverar oss, saker som ger oss styrka. Och jag berättar mer där. Förresten, glöm inte att gå in och köpa handbok för uppvaknande till någon som du tycker om eller inte tycker om i julklapp. Den finns på aidareva.com/handbok för uppvaknande. Den hittar du här eller i beskrivningen med alla andra länkar. Hej då!